Stora saker verkar vara på gång vad gäller invandringen inom EU. Ja, Viktor, vad är det som håller på att ske nu? Det är två saker som har skett framför allt. Det ena är att den illegala invandringen till EU har minskat kraftigt under det gångna året. Och hur mycket och vart det har minskat, det kan ni läsa om i en av våra artiklar som kommer upp nu under morgonen. Dessutom så går EU-kommissionen ut och lovar att man ska vidta hårdare åtgärder mot den illegala invandringen. Bland annat att man ska tackla flyktingsmugglare, ha återvändarecenter utanför EU med mera med mera. Så det är väldigt mycket som verkar ske nu på kort tid. Och varför sker det här först nu? En sak som man absolut inte får låta sig luras av, det är att det inte är inte politikerna som har vaknat till. Utan de känner av att det finns en stor folklig vrede och ett stort folkligt motstånd. Att, för Tidigare har de här globalistiska regimerna som sitter just nu på makten i EU, de har ju drivit för det här med öppna gränser, ett stort flyktingmottagande, de försöker pressa ungarna att ta emot migranter. Men nu märker de ju av att fler och fler länder börjar göra motstånd mot det här. Till och med Reuters, som är en politiskt korrekt eh, nyhetsbyrå, de säger att det är på grund av det folkliga motståndet i Tyskland som gör att den socialdemokratiska regeringen var tvungen att införa gränskontroller. Och att eh, asylrätten slopas inom, i Polen, det har att göra med att eh, man vet, det kommer vara ett eh, presidentval i maj där. Och den sittande liberala regeringen, de sitter på en väldigt skör tråd. Så de är desperata efter att få väljarnas stöd. Och väljarna i Polen är väldigt mycket mot massinvandring. Så det här är ett resultat av folkligt motstånd. Att folket har visat att det är nog, nog är nog. Och att politikerna har fått känna av det. Och att de i sin tur har varit tvungna att låta EU känna av det. Det är allt det handlar om. Det är tack vare folket och ingen annan. Och när vi ändå är inne på att diskutera det här med migration och vad det kan leda till så vill jag också göra reklam för När migration blir konflikt av Jonas Nilsson som finns att köpa här på Frihetsnyts webbutik. I och med att EU-politikerna EU har insett nu vilka problem som migrationen orsakar och att folket nu gör motstånd så kan det vara värt faktiskt att sätta sig in i vad det är för problem exakt som det här leder till. Så att ni lättare kan förstå de här drivkrafterna som pågår just nu. Den här boken finns att köpa på Frihetsnytts webbutik och jag kan varmt rekommendera att ni införskaffar ett exemplar innan det tar slut och själva bildar en uppfattning om vad som sker. Och vad kan då allt det här leda till? Det här innebär ju att det är en signal för folket att det går att förändra, det går att få till en förändring vad gäller massinvandringen till EU. Förhoppningsvis så kommer det här leda till att nationalistpartier och invandringskritiska partier får vatten på sin kvarn och känner att titta, det är tack vare oss som det här har gått igenom och man kommer fortsätta att arbeta på, slå på ännu hårdare och hårdare. Men det finns dock en liten fara som man måste vara väldigt aktsam för och det är att folk tror kanske att Ja, men nu har vi åstadkommit det här. Nu har vi fått till en förändring. Nu kan vi luta oss tillbaka. Det är nu man verkligen måste anstränga sig och fortsätta kämpa på. För nu har EU visat att de har blinkat. De är svaga i den här frågan. Så nu måste man fortsätta bara hamra på, hamra på, hamra på för att få till den här förändringen. För att om man lutar sig tillbaka, då tror det EU att ja, nu har vi åstadkommit det här, så nu kan vi smyga tillbaka till samma gamla mönster vid ett senare tillfälle. Det är helt fel man ska göra. Som sagt, man ska verkligen bara kämpa på nu när de har backat en gång för då kommer de att behöva backa ännu fler gånger. Sverige är ju ett av de värst drabbade länderna av massmigrationen. Har du något direkt budskap till de svenska politikerna? Ja, absolut. Det är i synnerhet här i Sverige så börjar folket också få trött på den här massinvandringen och det ser vi ju faktiskt att folk ändå vänder sig till Sverigedemokraterna trots alla så kallade skandaler som partiet kan kopplas till. Att folk blir mer och mer uttalade med att de inte vill ha hit migranter. Det säger till och med Miljöpartiets väljare, så är ungefär mer än hälften av dem som säger att de inte vill ha hit fler migranter. Så att, ja... Vindarna vänder verkligen, så ta och lyssna på folket nu och få igenom förändringar på allvar inom EU om ni vill ha någon chans att överleva politiskt. Tack så hemskt mycket Viktor! Och vad tycker du i frågan? Skriv jättegärna i chatten så att vi alla kan få läsa det. Och för att få det senaste följ oss hela tiden på frihetsnytt.se och för extra intressant material, gå in på Rumble.